I den här videon visar jag hur du enkelt tar bort märkpenna eller överstrykningspenna från ytor eller kläder. Jag har nu målat med märkpenna på en möbel. Den är inte vattenlöslig, vilket du kan se när jag gnuggar den. Den går inte bort alls. Men du kan enkelt ta bort den genom att använda deodorant. Du kan också använda hårspray eller något annat, men det viktiga är att det innehåller alkohol. Detta är det enda sättet att bli av med märkpenna eller överstrykningspenna. Spraya sedan linjen med det, låt det verka en kort stund och torka sedan bort det med en trasa. Jag torkar av den med ett bomullsspöd och du kan se att det mesta är borta. Sedan kan du behöva torka igen och sedan är hela färgen från märkpennan borta. Du kan också använda isopropanol som jag länkar till nedan i videobeskrivningen. Detta är högkoncentrerad alkohol för rengöring. Jag lägger lite av den på fläcken, låter det verka en kort stund och torkar sedan bort det med ett bomullsspöd. Du kan faktiskt ta bort märkpenna från nästan alla ytor med detta. Endast om du använder metoden på din bil kan du behöva kontrollera effekten på ett ställe som inte är direkt synligt. Du vill inte att det ska skada lacken senare och att det kommer att synas. Om du har märkpenna på dina kläder eller på en tygbett, som den här handduken, kan du helt enkelt lägga den i en skål. Sedan häller vi isopropanol på klädesplägen. Nu är det målade området längst ner och du kan droppa lite av det här på tygbötten. Ta tillräckligt mycket så att det verkligen kan få verka. Vänta sedan i cirka 15 minuter. Därefter kan du ta en svamp eller en gammal tandborste och skrubba över området. Detta kommer att lösa upp det mesta av smutsen. Därefter ska du skölja den i varmt vatten. Detta tar bort det mesta av fläcken. Avsluta med att köra klädesplägget eller tygbötten i tvättmaskinen så att plagget eller tyget blir helt rent från märkpennans färg igen. Om du fortfarande vill veta varför du ska sprida rakledder i din ugn, titta då på videon som jag länkar till här. Om du gillade videon skulle jag bli väldigt glad över en tumme upp. Glöm inte att prenumerera på denna kanal och aktivera klockan så att du inte missar några nya videor i framtiden.